Hej allesammans och hjärtligt välkomna ska ni vara till dagens Kalmar Live. Anna Rydell heter jag. Martina Sundén heter jag. Och Karin Asmundsson heter jag. Ja, så trevligt att ha dig här med idag. Tack så mycket. Himla roligt. Ja. Va? Det var länge sedan du var med oss i studion. Det var väldigt länge sedan. Ja. Du borde komma oftare och hälsa på. Ja, får vi fundera på det. Inte bara vara ute och springa runt och göra massa intervjuer. Nej, det är väldigt skojigt med. Det är det. Ja, det är det, va? Och igår när du, det var så söt igår när du paddlade. Ja. Vi var lite osäkra på om du skulle komma hem tillbaka igen, eller hur det var. Jag är fortfarande ute. Ja, det är bra. Idag hörni, har vi Pernilla Ingvars dotter här och Björn Erlandsson. Sen har vi Mattias Ask i studion. Du ska ju snacka lite med honom, Karin. Mm. Trevligt. Sen ska vi också få följa med på ett litet reportage där du har varit i Påryd. På Sandgrenstofflen. Mm. Det ska vi få veta mer om sen. Det ska vi. Mm. Ska vi ta en liten ledtråd kanske? Ja, det gör veckans vi. Tävling. Mm. Andra ledtråden lyder som följer. Vi söker ett samhälle den här veckan. Mm. Detta samhälle flyttades efter en kort tid cirka 5 kilometer från centrum. Ja. Alltså detta samhälle flyttades efter en kort tid cirka 5 kilometer ifrån centrum. Mm. Är det så att du redan nu kan svaret efter 2 ledtrådar? Då skickar du in till kalmarlive@kalmar.se. Och det är också till den mailadressen som man mailar ifall man vill vara med i utlottningen av Lena Kamras fantastiska litografier. Vi har 4 stycken. Vi har ju det. Vi har en som heter Bröllop på Tigerön. Och sen har vi en som heter Tjejträff. Och en som heter Tigerpromenad. Och sen har vi en fin där, Midsommar också. Mm. Så himla fina. Ja. Så då mejlar man också in till kalmarlive@kalmar.se. Mm. Och på fredag drar vi alla dessa vinnare. Det är ju faktiskt så att den också som vinner själva tävlingen då vinner ju också 2 skivor från Kultbandet. De var och lämnade hos mig igår, så nu har de liksom ökat. Mm. Det var ju 1 från början, men precis. Nu är det 2 skivor från Sveriges Kultband också. Väntar vi bara en vecka till så kanske vi har en hel drös med skivor. Kanske. Helt okontrollerat. Men jag tror ändå vi drar vinnaren på fredag. Ja, men jag tror det. Ja, vi gör det. Mm. Hörrni, nu har vi pratat länge nog. Nu är det dags att lämna över till våran kulturgäst, Pernilla Ingvars dotter, som tillsammans med Björn Erlandsson ska framföra Habanera från Carmen. L'amore d'un oiseau rebelle qui nulle peut apprivoiser. C'est bien homme qu'on l'appelle, c'est lui qu'on vient de refuser. Rien n'est même la soupire, le parle bien, l'autre se tait. Et c'est l'autre que je préfère, il n'a rien dit, mais il me plaît. Il est là. Ah,
tu ne m'aimes pas, je t'aime. Mais si je t'aime, si je t'aime, prends garde de toi. Tack så hemskt mycket Pernilla och välkommen Mattias Ask. Du är chef för omsorgsförvaltningen. Tack så mycket. Hur har den senaste tiden varit? De senaste 3 månaderna har väl varit väldigt intensiva kan vi säga för hela vår organisation. Det har varit den största utmaningen vi någonsin har varit med om. Och det gäller såklart all äldreomsorg och hälso- och sjukvård i hela Sverige. Men det har varit en rejäl omställning och en utmaning som vi har fått jobba med tillsammans här. Du, i hur många särskilda boende har du, har man konstaterat smitta? Ja, det här är ju så att vi gör ju provtagningar varje dag. Vi har ju alltid, så fort vi misstänker att det skulle kunna vara smitta, så gör vi en provtagning. Vilket betyder att de siffrorna jag refererar till, det är alltid ögonblicksbilder. Så. Men till dags dato då, så är det nuläget så är det 0 stycken, inga omsorgstagare på särskilt boende som är smittade med covid-19. Sammantaget så har vi haft 5 stycken omsorgstagare på vård- och omsorgsboende som har haft smitta då. Och det har varit på ett boende som har varit under den här tiden då. Så det, i nuläget så ser det väldigt bra ut på det sättet att vi inte har några smittade på våra vård- och omsorgsboenden. Det låter väldigt bra om man jämför med typ Stockholm. Ja, nej men det ser betydligt bättre ut här på det sättet. Så. Men vi jobbar ju, har jobbat intensivt med basala hygienrutiner och följa våra arbetssätt så att vi ska försöka minimera risk smittspridning så mycket som möjligt. Du, är det några som, ni gjorde ett särskilt evakueringsboende, har det använts? Ja, men det har det gjort. Det startade igång i mitten av april och det dröjde väl ett par dagar tills vi fick vår första omsorgstagare som har bott på evakueringsboendet. De som är aktuella dit är ju de som har bekräftat smitta covid-19, antingen att man är på ett vård- och omsorgsboende eller att man kan bo i hemtjänst eller kanske kommer direkt från sjukhuset. Då. Idag så har vi, i morse så hade vi 2 stycken omsorgstagare som fanns på evakueringsboendet. Men båda de kan förhoppningsvis gå hem inom kort till sitt vård- och omsorgsboende eller till sitt ordinära boende i hemtjänsten. Hur länge har ni kvar det här evakueringsboendet? Jag tänker att vi har kvar det så länge som det finns behov. Vi har ju planerat nu för hela sommaren. Har ju svårt att se att vi skulle stänga det direkt efter sommaren, utan jag tänker att det är ju lärdomarna från Stockholm bland annat är ju att det är jätteviktigt att kunna skilja omsorgstagare som har en smitta på särskilt boende framförallt och flytta dem till ett annat boende där man kan få ta hand om på ett bättre sätt, där vi har personal som är tränade endast för att jobba med omsorgstagare som har smittat covid-19, men just för att minimera risken för smittspridning till andra omsorgstagare på särskilda boendet. Hur gör man då rent praktiskt? Byter de skyddskläder hela tiden eller hur? Du menar personalen? Ja, på evakueringsboendet. Ja, vi har ju väldigt tydliga rutiner. Man ska jobba med basala hygienrutiner och att man ska ha skyddsutrustning. Och när vi har någon som har bekräftat smitta covid-19, då ska vi använda utöver förkläden och handskar och sånt som vi alltid använder. Och visir har vi alltid numera i vård- och omsorgsnära situationer. Så ska vi också använda andningsskydd som vi har då i våra verksamheter. Du, de som sitter nu på både hemtjänst och de som bor på boende är ju rätt isolerade. De får inte ta emot besök av sina anhöriga. Och hur upprätthåller man modet på dem? Ja, det är ju en utmanande situation. Jag har full förståelse att det är tufft för våra omsorgstagare och även för våra anhöriga som inte får träffa sina nära och kära på boendena. Det vi har gjort bland annat är ju att vi har ju riktat våra medarbetare som var på träffpunkterna, för de fick vi stänga tidigt. Så många av våra träffpunktsmedarbetare jobbar in mot våra boenden. Och då har vi flera personal som kan jobba just med de här sociala aktiviteterna och försöka få till aktivitet på våra boendet, inne på boendet då. Nu så har vi ju bättre väder, vilket gör att vi kan ha mer säkra aktiviteter utomhus. Det drar nytta av det goda väder som finns. Vi håller på att skapa särskilda mötesplatser på våra boenden också. Sådana plexiglaskonstruktioner så att man även som anhörig ska kunna boka in sig och kunna träffa sin omsorgstagare på ett, på ett säkert avstånd, kunna ha ett samtal så. Sen så var vi rätt tidigt ute också och etablerade möjligheten att som anhörig att man kan boka en tid nere på tickhuset här för att kunna ha ett digitalt samtal också med sina nära och kära på boende. Så vi försöker jobba mycket med aktiviteter samtidigt som vi självfallet också då följer de riktlinjer som Folkhälsomyndigheten har tagit fram för oss. Du, de som har hemtjänst möter ju ofta väldigt många, mycket olika personal. Hur har ni lyckats
skydda hemtjänsttagarna? Ja, inom hemtjänsten idag så har vi 4 stycken omsorgstagare med bekräftad smitta. Av hur många då? Ja, vi har ju 1600 omsorgstagare ungefär. Okay. Ja, så. Men där, är ju, där kan vi inte jobba på exakt samma sätt som på ett boende. Men att på ett boende är ju mer avgränsat på det sättet. Vi har väl lyckats väl där också rätt väl. För det är ändå det är vissa geografiska områden där det har varit omsorgstagare. Främst inom hemtjänsten som har haft smitta. Men vi jobbar ju på samma sätt där med basala hygienrutiner och skyddsutrustning och så. Personalen då, hur mår de? Och de lyckats klara sig? Ja, alltså det här har ju varit en ansträngd situation för samtliga medarbetare inom vård och omsorgen i Kalmar skulle jag säga. Man har gjort ett fantastiskt bra jobb. Jag är oerhört stolt över alla medarbetare vi har som har gjort de här extra insatserna nu utifrån den här tuffa tid som har varit. Det positiva som har varit nu är att sjukfrånvaron har ju, korttidsfrånvaron har ju minskat något. Vilket är väldigt positivt. Och vi har också kommit igång med provtagningarna nu på våra medarbetare. Det är ju regionen som utför provtagningarna. Men genom att testa vår vård- och omsorgspersonal nu så kan vi få ett snabbare besked på om man har covid-19 eller inte. Istället för att man ska behöva vara hemma och vara orolig för att man har det. Eller att man, och istället att man kommer snabbt tillbaka om man får ett negativt besked. Men det är fortfarande att man ska vara hemma om man känner sig det minsta sjuk? Jajamensan. Och vi har ju haft en exceptionellt hög frånvaro. Och den är fortfarande mycket högre än vad den brukar vara vid den här tiden. Så det är fortfarande ansträngt, men under kontroll. Du, skyddsmaterial har du ju varit brist på i varje fall i andra delar av landet. Jag vet inte hur du har haft det. Ja, men det har ju också varit en av de här alla utmaningarna som vi har haft. Som har varit en rejäl resa faktiskt. Nu ser det bra ut. Vi har skyddsutrustning ut på samtliga våra enheter, både boende och hemtjänst. För alla yrkesgrupper som behöver jobba vård och omsorgsnära. Och då pratar vi om allting från förkläden till visir till andningsskydd när det finns behov av det. Men det har varit en rejäl resa dit skulle jag säga. Det var väldigt utmanande i början innan vi började få våra leveranser av skjututrustning. Och även här så har vi haft några medarbetare inom min organisation som har gjort ett fantastiskt jobb och etablerat kontakter som har gjort att vi kunde direkt importera från Kina bland annat. Och sen så har vi centralförråd i Kalmar som jobbar ofantligt bra med att skaffa in oss varor också när det gäller skyddsutrustning. Så det, just nu känns det väldigt stabilt även där. Jag antar att det handlar om rätt mycket saker. Alltså det är stora volymer. Ja, det är det. Så är det. Så är det. Det är ganska många miljoner mer vi lägger på skyddsutrustning än vad vi brukar göra. Du, om man ser tillbaka, nu är ju inte det här över än, men är det någonting som du tänker att man skulle gjort annorlunda från början? Jag tänker att det finns mycket att lära av det vi har gjort. Och jag tänker att det här skulle vi behöva sätta oss ner, tänker jag, tillsammans med... Och det kommer vi göra också med regioner och de andra myndigheter. För jag tänker att det är inte bara hur vi har jobbat inom äldreomsorgen utan det vi tillsammans har jobbat och hur vi kan utveckla det snabbare. Men givetvis en sån sak som att hela Sverige, att vi säkrar upp att vi har en rätt beredskap när det gäller skyddsutrustning till exempel. Det är ju en tydlig lärdom att här måste vi jobba på ett annat sätt framåt. Vad tror du det här får för konsekvenser för framtiden? Tror du att man måste organisera om äldreomsorgen till exempel? Eller? Nej, jag tänker att vi lär oss mycket bra när det gäller nya arbetssätten av det här och det måste vi såklart dra nytta av. Vi har lärt oss väldigt mycket hygienfrågor inte minst med digitalisering inom äldreomsorgen och hur vi samverkar mellan kommuner och regioner och här finns det mer att utveckla. Så jag ser ändå positivt på framtiden när det gäller äldreomsorgen. Det är mycket som har fått pausas av det ordinarie arbetet och det hoppas jag att vi kan komma igång med under nästa år på ett helt annat sätt. Så framöver, alltså finns det något som är bra? Alltså, det låter ändå som du tror att det kan komma någonting bra i slutändan av det här. Ja, men jag tror vi har lärt oss massvis av det här. Dels hur vi jobbar tillsammans med regioner men också hur vi jobbar internt inom vår organisation. Samarbete mellan undersköterskor, sjuksköterskor. Som hur vi som ledning ska följa upp när det gäller krisarbeten till exempel. Så det finns mycket positivt att ta med sig i den här hemska situationen som vi ändå befinner oss i. Ja, bra. Tack så mycket Mattias. Jag vet att du har jättemycket att göra så att jag... Tackar så mycket och nu Tack. Lämnar jag över till Pernilla och Björn. Så ska ni, ja, du får själv presentera vad ni ska framföra. Vi ska göra ett stycke utav Josef Kosma som har skrivit musiken. Och det här blev jag faktiskt inspirerad av. Jag skulle sjunga på en födelsedag förra året. Och de älskade Barbra Streisand och mycket som hon hade sjungit in. Och då hittade jag det här otroligt fina arret på den här låten de hade önskat. Autumn Leaves. Thank you.
dans la nuit fonde l'oubli. Tu vois, je n'ai pas oublié la chanson que tu me chantais. By the window, the autumn leaves of red and gold. I see your lips, the summer kisses, the sunburned hands. Since you went away, the days grow long, but soon I'll hear all winter song, and I miss you most of all. Tack så jättemycket, så vackert. Nu ska vi få hänga med Karin till Påryd och kolla på lite träskor. Varsågoda. Jag är i Ugglebo utanför Påryd på Sandgrens Toffler som är en av landets få kvarvarande trätoffelfabriker. Och här sitter Christer Karlsson. Vad gör du, Christer? Just nu så sätter jag på en vristrem på, innan de ska torkas bör man ha på en rem som förstärker upp själva tofflen lite grann där. Du, hur många är ni som jobbar här på toffelfabriken? Vi är 7 stycken som är här. Fast just idag är du rätt ensam här. Idag är jag ensam, ja. Och det är lite på grund av det här viruset som är, så har vi fått gå ner i produktion lite grann. Ni skickar mycket på export? 90% går på export, ja. Ja. Och till främst? Ja, så stora marknaden är USA. Och ja, det är lite, men det är den största marknaden. Vi har lite överallt i Japan, Australien, Kanada. Sen är det lite i Sverige, Stockholm och Göteborg som vi säljer till. Det är ett riktigt hantverk det du gör. Ja, det är det. Från början till slut så är det det. Det är många moment som ska göras. Det här är ju den enklare varianten, är klart. Sen har vi ju mycket som är med många delar till ett, som ska göras till ett par istället. Och det är, ska stansas ut läder och det ska sys och sätta spännen. Och nu sätter vi dit en liten uggla på remmen där. Så det är mycket arbete just med en toffel. Och man kanske inte tror att det är. Du, hur är marknaden för tofflor? Alltså, ett tag så gick ju alla i trätofflor hela tiden. Nu är det ju med gympadojer som gäller. Och... Ja, det är ju inte. 70-talet var ju den stora tiden då med tofflor. Jag tror det fanns ett par hundra tillverkare i Sverige. Och
Idag är vi väl kanske 10 stycken som tillverkar tofflor i Sverige. Det har ju blivit konkurrens från utlandet med. Det finns tillverkare lite överallt i världen faktiskt som gör. Men ni har en väldigt massa olika modeller här bakom dig. Har du lite prickiga? Ja, det är vår styrka tror jag att vi har gör rätt mycket modeller. Vi har olika sorters bottnar, vi har olika läster, bredder och höjder och så att det ska passa. Passa många fötter. Och på väggen där hänger det en massa storlekar. Du har du gör från väldigt små till. Ja. Vilka är de minsta du gör? 22 är den lilla minsta. Det är för nybörjarna. Och upp till? Och upp till 47 i alla fall. Jag vet vi har haft specialtillverkade på 48 och 52 också till och med. Så det har varit nästan med båtar. Och du har spikat trätofflor i nästan hela ditt liv? Sen 68 har jag varit här och jobbat här, ja, med detta. Pappa och mamma började 1965. Så att det har varit igång många år. Det är en gammal tradition. Och det här Sandgrens-namnet vi har ju, det är ju ännu äldre, för det är en ännu äldre fabrik som fanns i Påhå tidigare. Och då var det väldigt många som jobbade här? Vi var 40 anställda här uppe och Sandgrens i Påhå hade 100 anställda. Så det var stor skillnad där. Jag tror det tillverkades 12 miljoner par tofflor i Sverige då på 70-talet. Hur många hinner ni göra här på ett år? Vi gör ungefär 15-20 000 par ungefär på ett år. Och det går inte att rationalisera utan det är som det man gör dem på samma sätt som förr, antar jag. Det finns inga symaskiner kan man säga. Det har väl blivit lite finare grejer på dem. Men annars är det här gamla spikmaskinerna som fanns. Det är samma som nästan som vi hade på 70-talet likadant. Så det är svårt att göra någonting annat. Det är skillnaden om de gör en sko och de sätter i en plastbit i en sko och formar den sen. Eller ja, överläst och detta. Det är betydligt enklare. Och framtiden är säkrad. Du har någon som kommer att ta över här. Ja, en son som har börjat här, ja, som jag hoppas kommer att fortsätta. Han trivs. Så det tror jag. Och jag har 5 barn och 10 barnbarn, så det ska nog finnas. Och alla har träskor på fötterna. Alla har träskor, ja. Tack så hemskt mycket. Ja, nu får vi åka och köpa träskor. Ja, det är alla verkligen träskor. Dags att ta fram dem nu. Ja, mer träskor till folket. Så är det. Nu är det dags att lämna över till Pernilla igen. Varsågod. Mm. Och då blir det ur Gounod, Romeo och Julia. Så passa på att förflytta dig tillbaka till den där tiden när man verkligen hade träskor när man var riktigt liten. Och blev kär för första gången. Ivruda, så revoki, va, ivruda.
Tack så jättemycket. Och välkommen till oss nu här till intervjustolen. Pernilla Ingvarsdotter. Så kul att ha dig här. Välkommen ner i stolen. Ja. Ja. Välkommen hit. Tack. Ja. Hur mår du? Jag mår bara bra. Ja. Tack. Och grattis i efterskott. Ja. Ja, tack, tack. Vi gratulerade det här programmet igår. Ja, ja. Det är faktiskt härligt. Tänkte ifall du tjuvkika lite. Ja. Så, ja. Så Pernilla Ingvarsdotter, vem är du? Jag är en, vad ska man säga, en konstnär, sångerska. Jag lever för stunden och dagen just nu och vill skapa i allt. Ja, vad fint. Ja. Vilken fin beskrivning. Ja, ja, fin. Jättefina beskrivningar. Ja. Men du Pernilla, när förstod du att du hade en sån här underbar talang för att sjunga? Jag vet inte om jag förstod det någon gång egentligen. Jag tyckte om att sjunga i bilen när jag var liten. Mm. Men sen var det liksom inte... Det gick inget bra när jag skulle söka in och så de sa nej, det finns de som är bra. Sen finns det de som bara tycker det är kul. Mm. Okay. Och de tyckte att du var en sån? Ja, typ. Men då kände jag så här, nej men här ska det tävlas. Mm. Eller det här, är någonting som jag kan jobba med och jag älskar att jobba. Det blev som en drivkraft för dig istället. Då. Arbetsmyra liksom. Det men var det, där, var det klassiskt redan från början eller blev det ja, det under resans gång? Ja, det var i princip klassiskt. Ja. Även då när du sjöng i bilen? Nej, det var det inte. Det var liksom i en sal på lasarett. Ja, och den det. Lilla den muntra, melodin. Ja. Ja, men du, alltså, var det när blev det självklart för dig att satsa helt och fullt på sången? Eller har du någonsin funderat på någon annan yrkesbana? Eller ja, sånt? Jag ville faktiskt bli balettdansös. Men det var ju samma sak där, att man började för sent och sen var man inte tillräckligt lång, fattas några centimeter och sen var man för kurvig och alla möjliga grejer. Så det var ju liksom bara att acceptera faktum. Mm. Mm. Så att, sen började jag spela teater och sen märkte jag där när jag skulle sjunga på en föreställning där att det var väldigt kul. Mm. Och det var så det började. Mm. Vad är vi då någonstans i tid? Liksom? Hur gammal är du då när det här? Ja, allting räknas ju baklänges, så jag vet inte. Jag tycker liksom man blir ju yngre och yngre, så det, ja, det är ju så. Länge sedan givetvis. Ja. Men då var jag ju väldigt gammal då. Ja. Mm. Men du, sedan 2009 är det väl som du är anställd då som frilansmusiker i Musikalliansen? Ja, ja, det stämmer. Hur funkar det? Kan du berätta lite om det och vad det har betytt för dig helt enkelt? Ja, jag kan säga först att det har betytt extremt mycket. Jag hade alltid liksom föreställt mig att det skulle finnas någonting som kunde göra att man kunde brinna för sitt jobb och inte alltid tänka jag måste ha alla jobb, jag måste ha alla jobb. Utan jag och min man, vi satt och visualiserade att tänk om det fanns någonting där man fick lön när man arbetar fram en sak också. Mm. Och sen kom Musikalliansen och då var det som ett brev liksom på posten man hade önskat det här och så kom det bara. Mm. Och det kändes helt fantastiskt. Och i Musikalliansen funkar det så att när man jobbar så är man tjänstledig. Mm. Så att det är liksom lite tvärtom tänkt där också. Så att idag till exempel är jag tjänstledig. Mm. För jag är här och så. Ja, precis. Mm. Ja. Men hur söker man till detta? Eller blir man liksom kontaktad? Eller hur funkar det? Man söker och man skickar in alla jobb man har haft. När jag sökte skulle man skicka in alla jobb man hade haft senaste 8 åren. Oj, det är en del då. Och det var en del, kan jag säga. Så när jag skulle lämna in ansökan så var det en sån här bibba. Oj, oj, oj. Och jag ringde till facket och sa till dem, kan ni inte skriva ut mina papper? Mm. Och de bara, okej. Okay. Ja, de anställde en person faktiskt som fick vara där för bara mina papper. Ja. Sen åkte jag upp till Stockholm själv och lämnade in den här luntan. För jag kände att om det här kommer bort, det går ju inte. Nej, det går inte. Så att, jag lämnade in den och sen ringde de där strax före jul, kommer jag ihåg. Och det var liksom bara, wow. Bästa julklappen. Ja, ja, verkligen. Vilken grej. Ja, verkligen. Men hur funkar det? Hur många är det varje år som får detta? Eller är det ens varje år? Nej, det är inte varje år, utan nu är vi strax över 100, tror jag, kanske 130. Mm. Och det beror på hur mycket pengar de har och hur mycket vi jobbar som är anställda. Mm. Just det. Och eftersom vi jobbar ganska mycket så kan de ju ta in fler. Just det. Mm. Så att första åren var det ju liksom, man tog inte ut någon lön alls, för man jobbar ju i alla fall jättemycket hela tiden. Jag tyckte det var väl lika bra att jobba på. Ja, så. Just det. Precis.
För det är ju jobbar man vill göra. Ja, absolut. Det är tyvärr många i vår bransch inte får göra just nu. Nej, nu är det ju lite stiftigt för oss alla. Det är illa. Mm. Så är det. Men du jobbar du mest här i regionen eller Sverige? Vart någonstans, alltså så som du har dina flesta jobb? Det är lite spridda skurar. Mm. Det är lite turnéer och sådär. Men jag skulle önska att jag kunde jobba mer här i Kalmarområdet. Men det finns inte så mycket. Mm. Så ibland är det uppe i Stockholm, ibland åker man kanske till Umeå eller så. Sen har jag varit med i radiokören förut och då var det mycket turnéer till Italien, Japan och USA och sådär. Men nu frilansar jag mest på hemmaplan då. Vilket gillar du mest, att jobba utomlands eller här i Sverige? Det har sin skärm, båda grejerna ska jag säga. För utomlands så är det en mera direkt respons liksom, från publiken. Mm. Mycket varmare kan man tycka, fast jag tror att svenskarna är också varma. Det är bara det att man märker det inte lika. Nej. Alltså, man är inte så yviga. Nej, just det. Nej. Inte yviga här. Nej. Nej, det är lite exakt. Så kanske. Ja. Du är ju en av grundarna i Opera Linné. Ja. Kan du berätta för dem som inte vet vad det är för något? Vi är tre stycken sångare då, professionella som verkligen brinner för det här med opera. Och vi tycker att det fattas här nere, så att vi startade det här då, blir det väl förra året? Ja, tiden går så fort. Mm. Och vi vill att opera ska komma nära, så vi vill gärna sätta ihop kända stycken ur opera och musikalvärlden som folk känner igen, som man känner, wow, det var ju den där låten. Och det behöver inte vara så svårt liksom, det är inte alltid bara Wagner eller jättehögt och jättestarkt, utan det kan vara lite av allting och sen en liten kick utav något humoristiskt emellan. Sådär. Det är Thomas Björklund Svensson är den ena. Ja. Och sen är det Carolina Johansson. Just det, Carolina Johansson. Mm. Kul. Och ni, hur hittade ni varandra då? Det var genom Carolina, för hon hade varit ute hos min granne på Villa Familia och sett hennes fantastiska, magiska medelhavsträdgård och hon tänkte, här ska man göra opera. Och sen, eftersom hon också jobbar på Länsmusiken, frågade om vi kunde få lite stöd till att göra den här konserten. Och sen ringde hon mig, kan du ställa upp? Det är bara typ 7 dagar kvar. Och så Thomas också, men både Thomas och jag är ju sådana här och tyckte, gud vad roligt, det här hoppar vi på. Och Niklas Åhman var också med då. Och så gjorde vi den här konserten och så kände vi sen framåt jul, vi måste fortsätta med det här. För vi jobbade också i Länsmusiken då med Lilla Figgar och då kände vi också att vi kom ihop oss liksom, kände nej, vi måste fortsätta. Mm. Men vad är det som är så speciellt med opera? Vad är det som gör att det händer något i dig när det... Du bara glittrar när du pratar om det. Det är fantastiskt. Nej, men det är ju att det är både handling, det är atmosfär, det är musik liksom. Och ibland är det till och med repliker som man sjunger och det är ju vi vana vid här i Kalmar, för vi sjunger ju nästan. Mm, precis. Eller hur? Mm. Vår vackra dialekt. Ja, fast sen har inte jag längre, men ändå, det finns kvar sångmaneret. Exakt. Ja. Ja, men opera har ju väldigt många delar. Så ju. Ja. Och sen den här fläden. Ja, den är lite extra liksom. Mm. Det är det som vi gillar. Mm. Hur ser sommaren ut? Har du någonting på gång eller sådär? Ja, det är mycket avbeställt. Ja, tyvärr. Men jag tror att det behövs liksom. Och några har vi som ska streamas då, eller fast det är inte Opera Linné än så länge i alla fall. Men det får vi se, vi har lite på gång där också. Men jag ska göra en konsert med en harpist i Heliga Korset och då har de ordnat verkligen så det ska vara säkert avstånd och sådär. Man får hämta ut biljetter innan, får inte komma så många. Sen gör jag en konsert eller högmässekonsert med Trollman Quartet som är harpa, obo, cello och jag. Oh. Väldigt underbart, 2 augusti. Det kommer också streamas, men man kan säkert också komma dit och sitta i säkra former. Sen har jag faktiskt tänkt redan i helgen göra lite såna pop-up sång. Man liksom har ju hört från alla möjliga länder att man sjunger för varandra i trappor och grannar och sånt. Precis. Ja. Så jag tänkte poppa upp liksom hos Villa Familia och sjunga lite svenska sånger. Kanske. Så att det inte kommer för många. Nej, precis. Det får inte jag. Ja, men det kommer liksom poppas. Det blir ingen regelrätt konsert utan poppas upp hit och dit. Sådär. Antingen lördag eller söndag. Ja. Men vet man inte riktigt heller, det är bra. Då kan man liksom inte riktigt boka precis. In. Vi vet inte riktigt heller. Nej. På lördag är det ju Sveriges nationaldag. Ja, då brukar det vara väldigt mycket firande. Ja, och härlig sång och musik överallt. Men det blir på lite andra former i år. Ja. Så får det bli. Men du, har du något sånt där riktigt drömprojekt som du inte har hunnit göra än? Som du liksom spånar på så?
Nej, det är väl att vi egentligen i Opera Linné ska kunna sätta upp en hel operaföreställning här. Mm. Kanske också i någon lokal här som vi spanar på. Mm. Så att vi kan liksom få till ett operahus här i Kalmar. Mm. Det hoppas vi. Ja. Håll den drömmen vid liv. Snälla, när ja, den drömmen. Vi ska göra det. Ja, när den. Ja. Det sänds ju en del opera här inne på Kalmar teater ibland ju. Ja. Som är förinspelat då, som man får se. Eller ibland är det väl live också, tror jag. Jag tror det är live också. Ja, det kan det vara. Men det är ändå opera på bio. Det här. Ja. Vi precis, man vill ju ha det här. Direkt. Ja, precis. Live-operan liksom. Ja. Det är den man vill åt. Yes. Mm. Spännande, då får vi se framöver hur det blir. Nu ska du få lite snabbfrågor utav oss. Ja, oj, oj. Håll i dig. Det är inte så farligt som jag trodde du skulle säga, att det är det du alltid har drömt om. Ja, okej. Okay. Ja, nu får vi se hur det går. Slott eller koja? Koja. Mm. Mm. Vadå, för hur mysig är kojan? Den är jättemysig, det är nästan som ett slott, men det är lite förfallet och lite patina liksom. Ja. Så att man kan säga att det är närmast ett slott för mig då. Ja, just det. Ja, fint. Stor trädgård runt omkring kojan. Just det. Mm. Mm. Mysigt. Sommar eller vinter? Sommar. Mm. Är du soldyrkare? Nej. Inte så. Nej, men bara skönt att det är skönt ute liksom. Ja, sen är det alla dofter, mina blommor. Liksom, jag vill sköta om mina blommor och träd och de är soldyrkare. Så att då måste jag dyrka dem under dem. Så det funkar ju. Ja, det gör det. Men du, Netflix eller HBO? Inget? Nej. Fast vänta nu lite. Det finns ju, alltså, de gör ju en del bra produktion som man kan se, men jag skulle aldrig liksom prenumerera. Nej, just det. Nej. Men man kan ju välja ut vissa och då, ja, de gör ju bra produktioner båda två. Ja, det gör de faktiskt. Tycker jag faktiskt. Uh-huh. Jag kan nog faktiskt inte välja de nej, det går inte. Mm. Uh-huh. Nej. Hur är det med Facebook eller Twitter? Är det något? Facebook i så fall. Ja. Mm. Mm. Är du duktig på sociala medier? Nej. Nej. Men det går ju att få tag på dig ändå. Ja, eller faktiskt. Ja, det går. Jag lyckades. Ja, papperstidning eller digital tidning? Papperstidning. Mm. Ja, är det magiskt att vända? Ja, det är liksom, om man, det är på riktigt. Ja. Mm. Det är tryckt där, man kan inte ändra det. Liksom en digital, det kan ändras en timme senare så står något annat. Ja, jag faktiskt, eller jag ska inte ta åt mig hela äran själv, men jag och min man har lärt vår hund nu, hon är 10 månader, att ta in tidningen. Nej. Men man har varit ute och gått en morgonpromenad så tar vi tidningen och så säger man, så gå in till husse nu, eller gå in till Matti. Och då kommer hon med den och då vet hon, då får hon en liten godis. Men hon läser den inte, eller? Nej, ibland i början så gick hon och gömde den. Nej, du ska inte ha den. Och jag fattar nu. Men hon har också förstått att det är väldigt mysigt. Med den där. Mm. Ja. Ja. Är det jag nu? Mm. Ja. Kött eller fisk? Också en svår fråga. Du är inte vegetarian i alla fall. Nej, jag är snarare karnivor. Ja. Om jag skulle äta något just nu skulle jag äta fisk. Ja. Mm. Då säger vi fisk då. Ensamvarg eller flockdjur? Ensamvarg. Mm. Fast det är två djur. Ja. Mm. Just det. Vad gör du helst då när du är lite ensamvarg? Skapar nog i sten, alltså i min trädgård. Mm. Bygger ett stenmonument eller något. Mm. Sånt. Härligt. Typ. Ja. Tåg eller flyg? Flyg. Mm. Smidigt. Inte i dessa tider dock. Då går det inte så mycket. Nej, precis. Då väljer jag bil, men då får jag inte välja. Nej, det är det bäst att stanna hemma. Ja, precis. Ja. Second hand eller nyproduktion? Second hand. Mm. Glasklar var hon där. Yes. Mm. Ja, tydlig. Är du sån som åker runt lite på loppisar? Och... Ja, det tycker jag faktiskt är jättekul. Mm. Kan man hitta riktiga fina. Har du några loppisdrömställen här? Vi har väldigt mycket sådana bra ställen runt här i regionen. Ja, det finns Hatterians Pinaler i Lessebo. Väldigt rolig. Ja. Ja, det var det där. Ja. Men hon har liksom ordnat det så här så i vissa rum och så färger och Norrbygdens också att det är i Lessebo. Ja, den också. Eller hur, den är fantastisk är den. Och där vet jag att de har varit så nu under dessa tider. De har ju liksom dratt ner lite på sina öppettider nu. Men man kan ringa till dem och säga hej, jag skulle vilja komma, så får man liksom hela Friksfors skola för sig själv. Och alla det är inte dumt. Massor med grejer. Ja, nej, men det är ju bra. Ja. Mm. Tack snälla Pernilla, nu ska ni få gå och göra er redo.
Ja, ja. Okej. Okay. Tack så jättemycket. Tack själv. Tack. Va? Tänk vad vi får träffa härliga människor och få veta otroligt. Så mycket. Jätteroligt är det. Mm. Mm. Det är det faktiskt. Vilken lyx. Loppis och vad fick vi mer veta där? Loppis. Det var lite fisk. Och ja, och även sol, eller sommar. Mm. Och papperstidning. Och papperstidning, precis. Så är det, ser du. Men du, nu är det dags att tacka för denna dagen. Det går så himla fort. Ja, det gör ju det. Jag tänkte att jag ska ta ledtråden igen i tävlingen. Ja. För er som inte kanske har tittat ända från början. Den här gången söker vi ju ett samhälle. Detta samhälle flyttades efter en kort tid cirka 5 kilometer utanför centrum. Mm-hmm. Så var det med det. Det var lite sådär, ja. Precis. Ja. Och är det så att ni kan svaret, då skickar ni in till kalmarlive@kalmar.se. Mm. Och dit skickar ni också ifall ni vill vara med i utlottningen av Lena Kameras fina litografier. Och även ifall ni har någon bra bild som ni vill att vi ska visa på LED-väggen, då skickar ni också in den till den adressen. kalmarlive@kalmar.se. Imorgon då får vi besök här av Sarbast Hassan. Det ska bli spännande. Aha. Och vet ni vad Karin har träffat? Hon ska träffa Jörgen Astner här på Kalmar Teater. Det tog ju ett tag, men sen kom vi ju på att men herregud, vi sitter ju i Kalmar Teater. Vi måste ju visa er tittare. För alla kanske inte har varit liksom sådär bakom. Lite bakom kulisserna som vi har varit väldigt mycket. Precis. Men nu är det dags för er också att få lite mer inside information. Det ska där. Bli superspännande. Sen har vi också de här historiska platserna med Gabriella Johansson och Karin också. Så imorgon är det en fullspäckad historia idag, precis som sig bör. Precis. Men nu säger väl du och jag som vi brukar göra att vi följer myndigheternas rekommendationer. Håll avstånd. Och tvätta händerna. Och var rädda om varandra. Gå inte ut i stora folksamlingar om ni verkligen inte måste. Men ring gärna till nära och kära eller skicka ett blomsterbud eller någon slags hälsning på något sätt i alla fall. Precis. Så att vi håller kontakten. Eller facetima. Absolut. Det är trevligt. Och så går ni ut och får lite solsken på er också. Ja, bra där. Så är det. Nu lämnar vi över till Pernilla. Varsågoda. Varsågod. Time to say goodbye. Vad passar väl bättre? Sono solo sogno all'orizzonte manca le parole. Sì, lo so che non c'è luce in una stanza quando manca il sole. Se non ci sei tu con me, su. Le finestre mostra tutto il mio cuore che hai acceso, chiudi dentro me la luce che hai incontrato per strada. Time to say goodbye. Con me, con me.